Underskrift för frihet skriver människor över hela världen brev samtidigt. Och därför får protesterna stort genomslag. Just nu så skriver hundratusentals människor över hela världen brev, vykort och sms för att ge hopp och skapa förändring i andra människors liv. Budskapet når fram till de mest svårtillgängliga makthavare och når in i de mörkaste fängelseceller. Skriv för frihet. Gör som jag och skriv under för frihet. Skriv på för frihet du också. Skriv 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 för frihet du också.